Det här klippet presenteras i samarbete med Mejmi. Vad irriterar dig mest i trafiken när du är ute och kör bil? När man inte håller hastighetsbegränsningen och inte släpper om de som vill köra om. De blir jag väldigt irriterad på. Utan de är som lite små poliser på vägen. Ja, det är ju att de inte håller avståndet tillräckligt till framförvarande. Och ligger bak i hasarna på en. Så att man inte, när man går och bromsar så hinner de inte nästan bromsa själv. Ja, det är att folk inte blinkar tillräckligt. Att de visar var de ska någonstans. Det är väl det som är mest irriterande. Inget annat? Nej, inte vad jag kan komma på nu. Nej då. Är du duktig på att blinka själv? Jag försöker. Både där gå in i rondellen och gå ut ur rondellen och i korsningar. Så att jag upplever att det gör jag nog.